Gud, den där galna ögonen. Ja, jag vet. Ingen av mina hundar har det. Jag är glad för det. Jag står här och snackar skit om din hund, Linda. Ja, det gör jag. Läskiga, äckliga ögon. Bra! Snyggt! Och så rör på arslen. Det är svårt att hinna dit. Och liksom att hunden ska... För det är ju verkligen att springer man på för mycket och de inte har bra... Bättre! Jättebra! Snyggt! Oh!